Tjena YouTube och välkomna till en video. Jag kör på Xplay och ja, jag tänkte köra lite PvP på medeltiden här. Stone ska vi vara och eller nej. Ja, det är delat. Ära. Och se om det ens är någon inne på den här. Oj, han var bra. Det här var inte riktigt beredd. Nej, jag ska vara den här. Den. Så, nu kör vi. Dödde han. Fasen, var det där för något ljud? Ah! Ja. Tänkte få bli ungefär 10 minuter långa då. PvP får jag vara. Vart var mitt svärd? Inte vet jag. Ta det där ändå. Ja, vart var mitt svärd? Fasen, han har häcks. Jävlar vad häcks han har då. Han hade jäkligt... Åh, gud vad häcks. Gud vad mycket häcks han har. Gud vad häcks. Ja, det var inte beredd, men vi kör på helt enkelt, det gör vi. Så dog jag. Gud. Medeltiden, ja, vi kan vara PvP i den här. Ja. Där, nu är jag klar. Och vad ger jag? Gud, vilken nörd då. Skivstin. Eller Steve menar jag. Jag spelar in. Jag spelar in också. Slut FFA, vad betyder det då? Äg damle då. Jag klarar det. Ja, där kom den nördar också. Nu ska jag upp på ett ganska nice ställe. Så stänger vi där. Går vi upp här. Går vi upp här. Oj. Så. Går vi här. Så. Så går ni här. Här är ett bra ställe.
tror jag ska avsluta videon. Så att vi säger hejdå för den här videon, eller för den här gången. Så blir det del 2 nästa avsnitt. Hejdå. Hejdå.